Det finns orsaker att gilla den kristna organisationen Ny Generations verksamhet i våra skolor. Du kanske tycker att det finns något gott i att alla ungdomar får en chans att lära känna Gud och att alla ungdomar får en chans att komma in i en kristen gemenskap. Det finns också anledningar att ogilla Ny Generations verksamhet. Du kanske anser att skolan inte ska vara rekryteringsgrund för de mest extrema sekterna i Sverige, att skolan ska vara sekulär eller till och med vara en religiös fristad. Eftersom eleverna måste vara där är inte tanken på politisk eller religiös objektivitet så dum. Du kanske rent av har skeptiska motiv och alltså anser att kristendomen är en religion bland många andra, varken mer eller mindre korrekt än andra. Så här går det till. I Sverige råder skolplikt, vilket betyder att i princip alla barn finns i skolan. Skolan är således Ny Generations arbetsfält med de olika skolornas välsignelse. Rektorn ansvarar för vad som försiggår på skolan. Organisationen kvalificerar sig för finansiellt statligt stöd baserat på medlemsantal, så att du blir medlem i en Ny Generation ligger i deras intresse. Mycket i deras verksamhet kostar pengar, men tack vare skattefinansiering behöver inte medlemmarna betala något speciellt. Bakom organisationen står sekten Livets Ord och de ansvarar bland annat för rekryteringsstrategier. Det här erkänner man inte öppet och rekryteringstipsen är inte publicerade på organisationens öppna hemsida. Genom positiva punktmarkeringar, attraktiva aktiviteter som till exempel Silja Galaxy-kryssningar säljer man in sin organisation till eleverna. Och genom att framställa sin religiösa tro som både positiv och rimlig säljer man dogmerna som följer organisationen. Väl inne i organisationen har man ökat sina chanser att slussa offret vidare till kyrkan i samband med att offret lämnar skolgemenskapen bakom sig. Vad kan du göra? Acceptera inte hur kristendomens närvaro betraktas som ett normalt inslag. Eftersom rekryteringen är aggressiv måste också kapprustningen vara effektiv. Se till att ditt barn vet vad religion är och varför man inte ska organisera sig via Ny Generation. Berätta om problemen med Ny Generation och Livets Ord. Och framförallt, berätta att kristendomen är en religion och hur vi kan veta att det bara är just en religion och inte någonting annat. Det stora problemet är att den som bemöter dumma rekryteringsargument tenderar att bli den som är den stora partypajaren. Att säga "Gud älskar dig" är att ge offret en religion och alltså något positivt. Att berätta att det inte finns någon anledning att tro att gudar finns på riktigt och att även om så vore så kan inte Ny Generation veta vad de tycker om olika skolelever, så röstar du dina barn mot att bli rekryterade överhuvudtaget. Det vore så mycket enklare om kommun och stat slutar att subventionera företeelser och verksamheter som dess invånare inte vill veta av. Om vuxna i maktsituation hade bättre koll behöver vi inte lägga på barnen att hålla sektrekryterarna i schack.